Hallå, hallå, välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Jag vill bara säga att klockan är väldigt, väldigt mycket och jag är ganska trött. Men den här videon måste upp idag eller i natt. För att det är väldigt mycket information som har kommit ut nu. Men innan vi börjar prata om det så ska vi snabbt gå över här. Jag ställde en fråga om jul Pikachu och hur många sådana jag har. Och det är folk som har gissat. Vi har en gissning på 18 och vi har gissning på 18 och vi har gissning på 24 av, ja, tre personer har gissat här. Och den som är närmast är faktiskt Nils Broman som har gissat på 24. Och om jag räknar från el upp den här videon då så hade jag väl kanske 37 kanske. Nu när jag filmar nu så har jag 41 stycken. Så Nils Broman var närmast, så grattis till dig. Men inte jätte... ja, inte jättenära. Om jag får säga så. Ja. Så tack till er som gissade. Då kommer vi till det intressanta, till eventet som faktiskt har kommit nu. Jul- och nyårsevent har kommit. Och här är faktiskt bilden. Så det ser ut. Jul- och nyårsevent för Pokémon Go. Med lite smått och gott. Den här informationen har jag fått från Feber. Feber.se. Och det står det här att Niantic meddelar, bla bla bla, att de både har gjort ett jul- och ett nyårsevent för deras mobilspel, Pokémon Go. Som det hänger med nu så går det till så här. Juleventet innebär att det från 25, kom ihåg det, 25 december till 3 januari kommer det bli enklare att kläcka ägg då man kommer att få en äggkläckningsmodul, alltså en ägginkubator, för det första pokestoppet man tar för dagen. Med denna inkubator kan man knäcka ett ägg. Under denna perioden ska det även vara enklare att få ägg innehållande den nya bebispokémon. Så det innebär alltså att man första pokestoppet man snurrar, så här first stop of the day, så kommer man alltså få ägg inkubator första stoppet per dag, garanterat, i alla fall vad jag läser här. Och sen med de nya inkubatorna så kommer det troligare att man får några av de här nya baby pokémonen. Sen vad jag förstått också, så när man snurrar på pokestop så kommer man kunna få lite när som helst också. Det kommer bli enklare att kläcka ägg då man kommer få en ägg kläckningsmodul från det första pokestoppet man tar för dagen. Vi får se om det bara är för första, men jag har hört lite av och på om det där. Jag läste bara på lite extra för att ge rätt information. Så det verkar som att man får en inkubator och inget mer. Men i alla fall så kommer man, när man snurrar på Pokestop och får ägg, så kommer det vara större chans att man i alla fall kan knäcka en baby Pokémon, som vi sa. Så det kommer alltså hända, det är juleventet då. Från 25 december till 3 januari ska man få en inkubator för att kunna knäcka ägg första Pokestop som man snurrar. Och sen äggen man får under den här perioden kommer lättare kunna bli baby Pokémon. Ja, check. Då går vi över till nyårseventet. Det är så här. Nyårseventet pågår mellan 30 december till 8 januari. Och då kommer det att spåna flera Bulbasaur, Ivysaur, Venusaur, Charmander, Charmeleon, Charizard, Squirtle, Wartortle och Blastoise. Under denna perioden kommer även Lure-modulerna hålla en timme istället för en halvtimme. Så om du sätter på ett lörs kommer det alltså räcka en timme som på nyårseventet, inte en halvtimme. Så det är kul, det är jättebra, inte så himla speciellt, men det är kul. Och sen är det väldigt spännande här med att liksom Charizard, Venusaur och Blastoise kommer spåna mer och alla deras nedgraderingar.
Så det är väldigt spännande hur liksom mycket det kommer att spåna. Så det är väldigt spännande. Tänk er Halloween-eventet när man kunde få en Gengar väldigt enkelt. Så det är väldigt spännande. Så det innebär att eventen kommer gå ihop lite här. För det är nyårseventet, juleventet slutar i 3:e och nyårseventet börjar 30 december. Så de kommer gå ihop det tillsammans. Så de kommer att krocka ihop och det kommer båda eventen kommer vara aktiva samtidigt alltså. Så det var liksom om eventet, det var faktiskt inte så mycket, det var väldigt, ja det var inte så kul om jag får säga så. Pausa det här och så kan ni läsa igenom texten själva, vad ni tycker. Okej, jag lägger en länk på den här sidan där jag hittade all den här informationen som ni själva kan titta och kolla om ni hittar något mer som ni tycker är intressant. Så kan ni kolla det på beskrivningen. Nu tänker jag visa när jag fortsätter och leta efter generation 2 babies. Så ni får se om jag har fått någon. Det tänker jag inte avslöja. Och samt när jag fångar lite speciella Pokémon. Vissa bra, vissa lite sådär. Det får ni bestämma helt själva. Men det var allt då för det här avsnittet. Och kommentera gärna vad ni tycker om juleventet och vad era tankar är. Och sen de här 6 presenterna, när kommer de? För det har vi liksom fått höra att någonting ska hända med det. Så det är väldigt spännande. Men nu i alla fall det vi vet i alla fall hittills om juleventet och nyårseventet. Datumerna har ni där. Jag skriver det i beskrivningen också så ni har koll på allting. Som sagt, kommentera, likea så jag vet att ni gillar vad ni ser och prenumerera gärna. Vi ska upp till 100 prenumeranter. Jag tror jag har 89 nu. Jag tänkte fira och göra en Q&A när jag har 100 prenumeranter. Ni får ställa lite frågor och sådär och så ser vi vad som händer. Så tryck på nästa video som kommer nu här. Så får ni ha det så bra. Hejdå! En sista grej. Jag tror jag inte var tydlig med det, men alltså incubatorserna kommer bara vara en gång. Alltså när man har köpt så är det ju att man får alltså tre gånger och sen försvinner incubatorserna. Så nu är alltså, när du har snurrat på ett pokestopp och får incubatorn så kommer du kunna lägga in ett ägg. Och sen när du har knäckt det så kommer du försvinna. Okej? Okay? Det var bara det jag ville säga. Ha en fortsatt bra dag och nu kommer klippet när jag fångar och knäcker lite ägg. Ha det så bra! Don't stop. Don't.